Spring mot mig! Aj, jävlar! Fucking hell! Ja, hej och välkommen till ett nytt avsnitt av The Hunter här på Figwip. Hej på det, Whip It. Jag måste hämta Rangefinder, kommer jag på. Ja, äntligen. Ja, jag har saknat den nu i 10 avsnitt. Så att det är dags nu. Ja, har jag en sån ens? Det vet inte jag. Ja, då får du väl köpa. Den är väldigt behändig. Equipment? Nej, jag har ingen sån, banne mig. Vart ligger den då? Ligger den under equipment, consumer, backpacks? Vart ligger den då? Equipment. Consumables. I affären. Har du redan köpt den? Kanske inte syns, jag vet inte. Ja, väska här tydligen. Binoculars. Här. Rangefinder. Mm. 12 000 bara. Åh, herregud, hjälp mig. Så, tar vi och köper en sån. Vi ska jaga med lite bågar igen, tänkte vi. Jajevula, det ska vi faktiskt göra. Men idag på savannen, det blir ju intressant för det finns inte mycket att gömma sig bakom. Men det finns mycket djur. Mycket djur finns det, gott folk. Nu ska vi se equipment här. Vänta nu, borde inte den där? Rangefinder, lägger den på 7:an där, det blir bra. Så. Så, då har jag en rangefinder med mig. Ja, bra där. Jag ägde inte ens en sån. Det var lite nobigt faktiskt. Jag hörde ett lejon här. Klockan är runt 6 på morgonen. Solen har precis gått upp. Har du dödat 16 den? Djur! Ja, men jag tog bara så att vi har en counter. Så vi ser. Jaha, okej. Okay. Så kör vi väl en halvtimme ungefär. Och se vad som händer. 16 djur! Oh. Springer du in i buffeljord med pilbågen, då lovar jag att du kan... Oj! Så, nu spelar jag också in. Bra där, Wiki. Tänk om jag hade glömt spela in den. Ja. Från min vi. Manner! Måste jag verkligen krypa? Han som inte bindat grejer, helvete. Vad är det du ska binda då? Lures. Det ska det, ja. Fan, jag ser ett djur som springer. Nej, de blir rädda för någonting. De blir rädda för något, Sigge. Det kanske är min doft. Av dig kanske? Ja, förmodligen. Jag doftar ju här, va? Tyvärr. Du ligger upp. Sniffar. Mhm. Nej, nu är det ett lion som chasar någonting här. Ja, jag hörde också. Han var ju bak i huset där. Ja. Tänk om han chasar oss. Du har väl lämnat din gamla... Tänk om han jagar oss. Ja, den som får... Wow! Yeah, mamma mia! Jävlar! Vad är det som händer? Jag sköt i marken. Det kommer ett hanlejon springande förbi mig. Ja, det var någonting han tjejsade. Det var han, säkert han som tjejsade. Ja. Nej, alltså jag, för det var en hona som tjejsade. Jaha, okej. Okay. Ja, det där var lite sjukt. Det där var ju lite sjukt. Och så sköt... Alltså jag råkade komma åt skjutknappen så jag sköt i marken. Åh, herregud. Sicken grej. Ska vi se om vi kan dra fram rangefindern här nu då. Jag ser ett djur här. För du kan tydligen hipfira med bågen, men det går ju vart, sådär. Vart? Där är du. Holy shit, det är 130 meter dit bort. Nu gittar han ännu mer. Vad gör han, ja, dumma djuret? Jag ser den. Va? Nej, det kan du inte göra. Han blev arg. Ja, du ser spring mot mig! Aj, jävlar! Fucking hell! Det är 2 stycken! Dödad av ett lejon! Och kolla, det är ett lejon som jagar någonting här borta! Oh, madde trackers! Det är ett lejon här med, Figgen. Ja. Som jagar någonting. Fan, vad rädd jag är. Blir. Kallskuret. Det är första gången du blir dödad av ett lejon. Ja, jag kan ju säga att det finns någonting som heter Predator Jackrabbit Caller. Ja. Och det var egentligen den jag använde. För att locka till med lejonen. Ja, hur känner du för det nu då? Det känns ganska bra. Där har vi en 200 jag meter. Jag såg ett honlejon som jagade en rabarber. Eller vad säger jag? En rabarber. En antilop här. Kan vi sätta in den här på 200? Kanske du undrar hur jag fick rabarber, antilop till rabarber. Men jag först tänkte jag roe deer och sen tänkte jag rådjur och så blev det rabarber. Men det var ju antilop jag menade såklart. Figgen sköt med ett gevär nu. Ja, han ska dö, jäveln. Ja, men vad fan.
Då hade jag kunnat skjuta de här jävlarna med gevär också ju. Jo, alltså jag vill ju jaga med båge. Men nu var det en hämndaktion. På djur, du är fan elak. Det är för sig inte den som attackerade mig, utan det här var hanen. Det var det, ja. Jag vet inte om jag träffade honan med pilen. Jag fick av en pil innan hon kom i mitt ansikte. Ja, det är illa. Alltså. Hugg med. Hej du Mufasa. Ja. Fan, jag går ju mitt emot vinden nu. Det här är ju så jäkla dumt också. 725. Inte illa pinkat. Nice där, nice där, nice där. Men det var ju inte med pilbåge dock. Det var det faktiskt inte. Så den räknas inte. Nope. Inga djur som skjuts utan pil räknas. Det räknas inte i tävlingen i alla fall. Nej. Så att jag har egentligen noll. Jo. Nej, jag tror jag får ändra riktning alltså, för att jag springer mot vinden nu, eller med vinden, och det är inte speciellt smart. Det är inte optimalt. Överhuvudtaget. Nu är jag snart tillbaks på huset där vi började. Det är där jag dog snart. Så ska du hämta din loot eller? Ja. Nej, men letar efter honan som dödade mig. Jaha! Så kan det gå. Ja, men jag går väl framåt där då och hoppas på det bästa. Det var ju lite adrenalin där i alla fall. Det är roligt att det händer någonting. Mm. Ska vi se ifall jag kan se någonting igen då? Jo, du vet du vad? Nej, du träffar den. Jag träffar henne. Fresh wound. Trevligt. Nu ska jag på lejonjakt. Med pilbåge. Med pilbåge? Vad är det för dag idag? En uppfinning. Jag har ingen aning vad det är. Idag är inte en uppfinning. Är det tisdag då? Ja. Nu spelar jag in det här, ja. Sicken grej. Jag har hört lejon jättenära, men... Ja, då har vi ett skadeskjutet lejon här ute någonstans. Med en båge eller en pil. Med en pil i stjärten. Mhm. Ja, jag tror det är facet faktiskt. Gud, vilken stor korv. Tänk om den springer runt med pil i ögat. Det är ju inte snällt. Nej, det är inte så. Jag hittar en jättestor bajskorv här. Ja, smaka. Kan man göra det? Det är väl det man gör när man trackar den sådär för att se att det är just snow. Om den är varm, stoppar ner fingrarna i den. Ja. Nu är det ett lejon som chasar där igen. Det var nice ifall han kunde komma mot mig. Så jag kan skjuta den i ansiktet. Får man en death pointer liksom? En death pointer? Ja, men, death pointer? Ja, men där du dör, att du ser att det är där du har dött liksom. Nej, nej, utan jag visste ju ungefär vart jag var bara. Mm. Är det så smart att jaga ett lejon med pilbåge som är skadeskjutet? Nej, det tror inte jag. Nej. Förmodligen inte. Men jag hittar riktigt fresh bajs här. Mm. Very fresh står det. Någon djur som äter mynta. Ja. Oh. Eller inte. Mojito. Oh my god, det är blodpöl här och det är inte jag som har gjort den. Nej, då, fan, vart är du då? Du är där borta ju. Då har den ju sprungit runt. Då är du närmare den säkert än vad jag är. Uh-oh. Det är ett lejon som har tagit den här bloden. Aha. Okej, det var ju tur det. Lejon S. Ja, den här gav mig precis ett warning call. Vi går in i det höga gräset, hoppas på det bästa. Sådär raptorscenen från Jurassic World. Ja, alltid där Jurassic World. Vad heter den? Jurassic World Park 2 är det väl? Man bara ser gräset och svansar som sticker upp typ. Det är Jurassic Park, ja. 2. Tänk man ser ett öga i vitögat. Eller lejon i vitögat nu när jag kommer ut från gräset. Bättre än det. Lejon i bruna ögat. Så har jag alltid sagt. Eller ett lejon i vitögat än i bruna ögat. Ja, herregud. Moget. Nej, det är du som fortsätter där. Den
den som nämnde att han klämde. Ja, nu räcker det. Åh jävlar, lejonet mejtar, eller jag menar han skriker mating calls här borta. Jäklar vad han skriker. Tre sådana stora rop gör han. Han är riktigt sögen nu, vet. Han ska visa att det är han som är lejonkungen. It's a circle of life. Nej, jag är ju döda Mufasa, så att nu är det ny här. Skjuta! Kommer alla åt upp den nu då? Fan, varför har jag inte pil? Hon står precis framför mig. Lejoness. Inte där! Försvinn! Hur går det? Ja, hon står där. Åh, hon vill ha mig. Där dog hon. Åh. Bra där, Figgy! Fick du den med pilbåge då? Ja då. Bra där! 1-0. Första när hon attackerade mig. Åh, jävlar! Precis i hoppet när hon attackerade mig var första. Då träffade jag henne i bakbenet. Och andra så var i lungorna. Missade hjärtat precis där, tror jag. Det känns som att det här spelet har gett en riktig favör till bågen när man träffar. För de dör väldigt snabbt och det är... Nästan oavsett hur du träffar så är det säker död. Medan du kan skjuta hej jävla vilt med geväret, men det är inte säkert att de dör för det. Känns konstigt. I got animal close. Ja, jag är ute och jagar samma jävla lejon. Okej, okay, man kan inte skjuta igenom grejer i alla fall. Fan. Okej. Okay. Helvete! En sån här liten hoppetossa som kom hit och... Antiloprackare. Springbok. Ja, jag är fortfarande ute och jagar efter samma lejon här med min pilbåge, så att det är nice. Alltså, hon stod bara helt stilla och stirrade på mig. Det var lite otrevligt. Och sen så började hon springa så här helt, du vet, kaosartat. Så jag visste inte om hon skulle attackera eller inte. I din värld så är allting attack. Ja. Attack är bästa försvar. Alltså det här lejonet röt ju till 3 gånger och sen gittade han, eller? Vad hände? Jag vill också ha någon sorts lure. Vad sa du att det var? Jack Rabbit Caller. Jag har bara någon annan lör här som lär inte funka. En liten luring. Fuck, jag reser mig snart upp och springer, alltså. Värsta man kan göra, för då... Jag ser dem en. Jag undrar hur många djur man har sprungit eller gått förbi så här när man, du vet... Den ligger ner och kryper så här. Mm. Men det är också som är bra med bågen, just att de springer inte iväg i en typ 200 meters radie. Nej. Nej, om man precis bara för att man skjuter ett skott så skrämmer man inte alla djur i närheten. Man skrämmer ju bara den man skjuter på, typ. Exakt. Uh-oh. Snälla, kan jag få se det där lejonhanen då? Och det där är långt bort. Chasing. Kejsarens nya kläder. Kejsaren är naken. Ja, jag fortsätter med min originalplan nu. Jag har ingen plan. Jag har ingen plan, känner jag. Jag är bara ute och kryper där. Nu kryper jag visserligen emot vinden. Mm-hmm. Så det är lite bättre än med vinden. Det är sant. Skjut
sjukt ändå. Alltså, jag har aldrig krypit så länge som jag gör nu och inte sett något djur. Jag tror nästan att det känns som att vet du, man rushar fram så är det större chans att man hittar ett djur och sen kan man liksom ta det chill liksom. They are everywhere, man. Fuck it, jag rushar nu. I ain't got time for this shit. Han står och går i en buske. Har den fastnat? One down. Ha? One down. Hade den fastnat i en buske, fick jag. Ja. Men han var på väg mot mig för jag hade kollat hit den. But did it though? Ja. Mm. Buskdräparen alltså. Mm-hmm. Figgen Fikonsson, buskdräparen. Vet inte om jag kan göra extra peng för det dock. Nej, inte behöver inga extra peng. Det räcker med det här poänget. Jävla tajt vegetation. Vad tycker ni gott folk, ni som såg? Var det värt ett poäng när han tog han i busken? Det var det faktiskt. Gott folk. Han satt inte fast, han satt fast i busken någon sekund bara. Där är du, ditt lilla äckel. Tror det var ett buskdjur du dräpte. Det här är helt sjukt, nu har jag inte hört någonting på den här. Vad är det här? Träffar jag den där frågan? Ta med fan, det gjorde jag. Flesh wound. Nice, nice. Sen är ju bara frågan då hur illa det där skottet gick. Jag tror det är en springbok här. Ja, men du vet, är det pilbågar du träffar den så är han dead. Ja, fast lejonet hade jag överlevt, tror jag. Ganska länge. Säker på det? Ja. Hennes stor blodpölja. What the fudge? Ska se. Jag ligger det. Need zone eating står där. Lejonet. Han har varit här och bitit lite på en antilop. Det där var nästan bra skott. Blod alltså. Överallt alltså. Missa hjärtat det precis. Hur går det för dig, Whippet? Nej, alltså hade jag ens hört ett djur så hade det varit nice. Men jag varken hör eller ser någonting. Jag har varit på väg åt samma ställe nu nästan hela matchen. Då har jag ändå varit här och då har jag krypit nu i 15 minuter. Kryp eller huka? Kryp. Jaha, jag hukar. Ja, men alltså, jag hukar då. Alltså, jag ligger ju inte ner. Jag går ju med mina små fotingar. Hukar sig framåt liksom. Det går ju oavsett inte så snabbt. Nej. Men man får ta det lugnt. Nej, det är ju det jag gör. Det är ju det enda jag gör i det här avsnittet. Jag tar det jävligt lugnt, kan jag säga. Ja, men använder din gamla strategi då, lille Vicky. Och bara springer rätt fram. Det grejen är att det funkar inte med pilbåge. För att det funkar med gevär. För då kan du ändå skjuta dem på långt avstånd sen när du hittar dem. Men när de springer ifrån dig med pilbåge, då är du liksom... Då är man körd sen. Vi snackar om upp till 60 meter med pilbåge. Mm. Har du skrämt ett djur så har den ju kommit hunnit längre än 60 meter innan du drar upp den liksom. Jag får fortsätta krypa. Jag är nöjd med dagens utdelning faktiskt. Så 3 poäng har jag. Det räcker nu. Tyst! Jag skulle vilja ha en värmesökande missil. Skicka upp en drönare. Ja, det var det något. Det är någonting som är äckligt nära mig. Tänk att hitta en flock harar nu, vet du. Oj, oj. Flopp, flopp, flopp. Det sjuka är att det är mitt inne i sånt där högt gräs så att jag ser den inte. Den går precis bredvid mig. Men jag kan inte se den för vi är inne i högt gräs. Då ställer du upp och kikar på.
Åh, gud, så irriterande. Det finns vissa som säger det att det är humanare att jaga med pilbåge än vad det är. För att pilarna gör så snabb och stor damage på kort tid liksom. Men det är de som förordar bågskytte framförallt, så säger det. Så det är bara vad jag hört och det är inte fakta, gott folk. Exakt. Ja. Han dodgade ju mig totalt den här springboken, eller vad fan det var. Han gjorde en fool av dig. Ja, det var faktiskt totalt foolish. Han står bakom dig bara skrattar nu. Förmodligen. Mitt inne i fältet var vi. Jag bara hörde någonting gå bredvid mig. Ja, springbok. Nu kom ett warning call när jag sprang ut därifrån. Fuck it, jag springer mot dig. Det är bättre att du springer ut från det högra. Fan, jag stör mig på det högra gränset alltså. Du kan ju inte se ett skit här inne. Vad var det där nu då? Ja, där borta springer han. Jävlar vad han rushar nu. In i en annan hög gräsgrej, ja. Mannen, kan du sluta springa in i höga gräs hela tiden? Jag tror 80 meter. Vad sa du? Känns 80 meter rimligt. YOLO. Fucking hell. Så börjar han springa. Kör en YOLO vet jag. Ja, men han sprang iväg. My plan failed. Det är ett vårdsvin eller en sten? Nej, jag var ett vårdsvinsbarn! Varken eller faktiskt. Wow. Är det där, var det en warning call eller var det något? Ja, det är klart som fan att det var en warning call. Hade jag använt geväret där så hade jag ju plockat han, men det hade inte räknat. Nej. Kan du komma fram då, eller? Nej. Jag hittar så mycket harbajs, men jag har knappt sett en hare i hela mitt liv. De bara, har det bra, och sen sticker de. Ahaha. Lesser kudo är det nätet nu. Andra warning callet på väldigt kort tid. 180 meter. Det känns lite överdrivet, kanske. Ja visst. Nu har jag ett djur framför mig. Stanna inte i busken om din dumme djur. Ja då! Wett i magen på han. Oj, jag träffade i magen. Han sprang in i busken, stackaren. Kommer han dö i busken nu? Nej, gittar. Okej. Den är koden dock. Warning call. Gamesbook. 170 meter. Åh, oh, jävlar vi pitte! Vad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Små ljud. Är det så? Jag framför mig. Ja. Måste jag dö till att träffa en wet i mauen? Frågan är hur långt han har sprungit och han kan inte ha sprungit långt här. 25 till 50 meter. Eller... 25-50 blod hälsa kvar har han. 0-25. Där ligger du, den lilla rackare. Det är wacky-wackare. Ja, han dog. Nice, fick jag mig någonting till slut här. Mm, gött för dig. Flash. Okej. Okay. I'll take it.
Where två well? Flockar här med Gamesbook. Alltså? Alltså den där nissen skulle jag vilja ha för en annan päls. Undrar om man bara kan langa pilar över sjön här och se om det träffar något. Det låter ju som en väldigt dålig idé. Det var i vattnet. Man blir trött också efter det. Man kan inte spamma pilarna. Alltså? Mm. Det är ju så jäkligt nice. Ska se ifall jag hittar den där koden som skrek warning call. Ja, nu warning callar han igen. Inifrån det höga gräset. Jag är så trött på det höga gräset, gott folk. Jag får krypa igenom det höga gräset. Ja, det tog 22 minuter för mig att få mitt första djur, men vad fan. Fick han i alla fall. Bättre sent än aldrig. Jag vet inte. Visst är det så? Du ser nära ut. Meter, det känns ju rimligt ändå. But does it? Does it though? 77 meter med pilbåge. Jag börjar springa i alla fall, men jag vet inte. Det var ingen träff där. Vatten. Åh, Gud, hjälpe mig. Sitter över min lilla sjö och chill här. Det gör du, ja. Jag håller på att jaga den här kudun som varning kallade. Men han är nog long gone i och för sig. Han hörde nog mig när jag hoppade runt i gräset som en fucking flodhäst. Ja. Mitt kylskåp stamplade jag runt där. Hej, jävlar, vilket jäklar, vilket lejon jag ser här. Mannen! Han står och kigar på ett liksom. Han står helt still. Kolla vad fin han är. Wow! Jag har sånt sjukt bra skottillfälle med min bössa nu. Det tar skit han då. Nej, jag ska krypa mot han med min pilbåge. Och han bara står och kikar ut över savannen. My god, vilken vacker skapelse. Oj, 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 gott folk. Oj, oj, oj. Han sitter och står och luktar, vet du. Man såg hur han rörde på nosen. Han känner mig. Jag har dragit iväg några jolopilar. Ska jag gå och kolla om jag träffade någonting? Han känner mig. Han känner lukten, vet du. Kanske markar det på kartan också. Hallå. Gud vad fin den här var. Undrar man kan få den med. Undrar man kan få den med en pilbåge. Det har varit coolt. Han är 192 meter bort. Det vet jag, för jag har en rangefinder, förstår du. Men du är duttig du. Jajamän. Nu går jag. Det kan vara så att jag driver lite ljud mot djur, menar jag. Nu går jag väldigt, väldigt långsamt här. Väldigt, väldigt långsamt kryper jag mig fram här. Undrar om jag kan lyckas med detta. Meter. Jag vill ju egentligen bara lobba iväg en pil och hoppas på det bästa. Jag parkerade min ATV nu i sjön. 150 meter. Eller vänta nu, vad är det här? 133 meter tydligen. Alltså gud vad fin det var. Titt på den lilla rackaren.
my god, vilken ståtlig rackare alltså. Stå still nu ett litet tag till så ska jag komma och skjuta dig. Ja, 119 meter. Han tittar på mig. Han tittar mot mig, vet du. 115 meter. Det här är gott folk. Det här är så jävla dumt. Han hade rätt varit i verkligheten dock. Aj, aj, aj. Inte bra, inte bra. Hade du nog haft lite... Nej! Han tittade, han såg mig. Han är på väg bort nu. Han går ifrån mig nu. Där ställde han sig still igen. Han står och tittar på mig nu. 107 meter. Nej, inte gå! Nu skulle du haft en caller. Ja, jag har ju en caller, men jag tror inte att det är en sån han vill höra. Jack Rabbit. Oh, det här kan ha varit... Det här kan vara det mest intensiva jag gjort i det här spelet faktiskt. Det är ju lite mer edge när man faktiskt måste smyga. Oh. Nej! Han gittade! Han gittade. Han gav ifrån sig ett djur och sen sprang han. Darn bananas. Ah, shit. Jag gick ju så lugnt och stilla. Hur kunde han se mig där? Jag var 90 meter bort. Han kan ju inte ha känt mig på doften. Inte en chans. Vinden... Var du hukad eller var du... Nej, jag kröp så långt. Okay. Alltså... Eller jag var ju hukad, ja, det stämmer det. Men jag gick ju långsammast som hukad. Mm. Alltså jag kanske skulle prona istället. Fan, det var dumt. Hur pronar man ens? Det är med Z, va? Jag tror det. Ja, det är det. Fan, jag skulle ju pronat istället. Jag tänkte inte ens att den... på den funktionen faktiskt. Nej, han springer där. Shit! Sånt som händer. Ja. Det skedde sig. Får du någonting där borta då? Ja, jag sköt på en precis. Jag skulle ju kunna skjuta han med... Riffle. Ja, men det hade ju inte varit... Sport. Nej, det var ju inte det jag ville. Och är det, man ska inte göra... Gott folk! Man ska inte göra saker som man inte vill. Nej, det är sant. Om det inte är nödvändigt att göra sig. Vissa saker vill man inte, fast det är nödvändigt att göra dem ändå. Ja. Typ som att jobba. Gå i skolan. Ja. Betala skatt. Fy fan. Don't get me started on skatt. Nej. Fan tog han vägen sen. Han trottar nu, den lilla rackaren. Han kanske har lugnat sig lite. Är han lite trött? Han tröttar. Han trött. Jag bara tappar spåret. Trött jag blir. Du trottar. Jag blir trött. Jag blir trött. Jag står vital hit på han liksom. Ja, ah, ett sånt här tillfälle kommer inte jag få igen på sånt här djur. Fuck. Men han bajsade och sen försvann han. Fantigt korkat. Ja, ah, det är ju lite udda. Nu går han i och för sig här, så att nu... Det är bara det spåret jag börjar med. Gick han precis in i det höga gräset där. Nej, nu trottar han igen. Shit. Annoying. Jag ska komma över och hjälpa dig att locka ut. Nej, jag tror att det... Det är nog kört på det här djuret. Han har trottat in i... Han är trött på mig.
Jaha. Jaha. Av någon anledning så har han bestämt sig för att byta håll nu. Han har bara lurat mig, vet du. Han lurade in mig i det höga gräset nu och nu är jag körd. The hunter become the hunted. Mm-hmm. Snart får du ett lejon i ansiktet. Förmodligen. Wow. Vildebeast. Alltså. Börjar det dundra eller? Han ropar. Mm-hmm. Nej, jag kan nog glömma det länet tyvärr. Nej, vad säger du gott folk? Vann du ja. Eller? Ska vi ta och tacka för oss? Ge mig ett par minuter till. Bara. Jag ska bara se om jag kan se gnun. Uh-oh. I see them. Ser jag precis? Såg jag precis lejonet här? Såg jag precis ett lejon här? Det gör jag faktiskt. Och så springer de. 150 meter. Nu ser jag... Mythical står det på den här. Jag tar av mig geväret nu, jag skiter i det. Men det är väl alla jag är lejon, tror jag. Nej, fan, jag skiter i det nu. Jag tar av mig geväret. Det är ett snedskott rakt i... Jag tolk, det var inget bilskott, men det var ett vanligt skott. Ja, det var ändå ett gällande liksom. Ja, tänkte att den här rackaren ska inte få smita undan mig. Uppenbarligen så är han alldeles för skarpsinnig för att låta sig bli lurad av att jag kommer krypandes. Det går inte, tänker jag. Förmodligen så går det inte redan. Där borta har vi något helt annat. Okej, jag kan hända att jag sköt på en antilop. Det är inte ett lejon. Nej, fast med... Inte med pilbågen, utan med... Med en kula. Hur gör du den? YOLO. Flash wound, my ass. Det är någon sorts stuga här. Eller något. Vad är det för litet bostadshus? En liten hytte kanske? En liten hytte. 75-100. Det är inte säkert att jag... Tyckte en dålig träff. Ja, det tycker inte jag att jag fick. Men det är ju en sak vad jag tycker och en sak vad som egentligen hände. Eller hur? Jag tycker att det var en bra träff. 75-100. Det här låter ju inte så bra, kan jag säga. It is what it is. Han är skadeskjuten, men det är ett sitt, tror jag. Kolla nu när det slutar blöda också. Det här är så konstigt. Det är precis det här jag sa förut. Att om du träffar med en pilbåge. Mm. Du vet, då, är det då dör de med 100% säkerhet. Liksom. De springer inte därifrån. Du träffade fucking ett lejonhona i benet och hon dog liksom. Den här snubben skötar med 30 kaliber rätt i magen. Och han har sprungit nu i, du vet, flera hundra meter, kilometer kanske snart. Och det är fortfarande 75-100. 100 kilometer. Nej, flera hundra meter.
Det här är liksom inte, du vet, jag förstår att de vill göra, ge en perk för att man skjuter med pilbåge, men de måste ju inte, det måste ju inte vara så stor skillnad på det så att det blir inte, att det inte blir legitimt liksom. Det beror på vad man har för kugels, I guess. Men det är ju en 30 kaliber rätt i mauen på, han rätt i bröstet. Akin, du vet. Jag har skött så många djur här så att jag blir alldeles tossig. Jag bara sköt nu. Jag har ingen aning om hur många jag tog eller inte tog. Jag fick en bajskorv. Mm. Och det var det sista jag fick från det trakt. Spåret för chansen. Jag hade ju också en som faktiskt bara försvann som jag sköt med pilbåge just. Ja. Jag trodde jag såg ett djur, men det är en skugga på en sten. Ja, men kom igen. Warp. Ja, nu har jag ingen mer blodspår här. Lite tragiskt. Ja, fy fan, vad dåligt! Rätt i bröstet på den fan, från sidan. Så jävla dåligt alltså. Ach. Tröttsamt. It is what it is, you know. Helt otroligt att jag inte dräpte någon med mina 8 skott. Du sköt med pilbåge eller sköt med... Nej, jag sköt med rifle, ja. Jaha. Det var en stor flock så då var det så här. Kör. Kör, bara kör. KBK. Det var inga bra träffar och för lågkalibrigt vapen, tror jag. Om du ska skjuta med 45-70... Ja, ja. Det är inte det som är grejen. Man ska skjuta lugnt och balanserat och veta exakt vad man ska träffa. Jag missar det. Yes. Okay. Hur den här lejonet kan trotta efter att han har ett stort 30-kalibrigt hål i bröstet, det är inte, jag är inte med på den faktiskt. Han kanske hade armor. Ja, jag är inte med på den, gott folk. Har man se, har man, vet man om hur mycket skada en kula gör så är inte detta legit. Nej, gott folk, vi tackar för oss idag. Det gör vi. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Grattis till Figgen. Glöm inte heller att ge oss lite challenges här i kommentarsfältet. Mm-hmm. Så ses vi imorgon i något helt annat. Ja, faktiskt. Ha det bra! Ha det bra. Hej då!